Går vi vidare och pratar om fel på vara enligt konsumentköplag och vi pratar fortfarande om fel på en vara, alltså en, en lös sak som kan ha vara med eller utan digitala delar men det gäller alltså inte fel på sådant som inte är kopplat till en, en, en lös sak, alltså en typisk pryl. Eh, utan det måste finnas en typisk pryl här, en lös sak som, som felet eh, på något sätt innefattar. Eh, annars finns det ju i konsumentköplag eh, eh, bestämmelser om fel på när du köper någonting som inte är kopplat till en, en, en fysisk sak utan du bara köper till exempel något digitalt innehåll eller en digital tjänst. Men det är inte det vi pratar om ännu utan nu är det kopplat till vara, kopplat till en lös sak. Om vi konstaterar att det är fel på varan enligt konsumentköplag, det är säljaren som är ansvarig för felet, det var alltså ett ursprungligt fel som fanns vid avlämnandet och köparen har uppfyllt sin reklamationsplikt, använt sin reklamationsrätt genom att uppfylla sin reklamationsplikt kan man säga, då kan vi gå vidare och titta på vilka påföljder kan man då kräva i, i den situationen. Och där skulle man kunna prata om rangordning, i alla fall av de här första påföljderna vi ska prata om här nu, så jag tänker att vi, vi tar dem lite grann. Eh, rangordning från liksom första till framåt. Så. Det första vi kan kräva som konsumenter om det är fel på en vara det är antingen avhjälpande eller omleverans. Och där framgår femte kapitlets första och fjärde paragrafer. Eh, avhjälpande betyder att man lagar varan. Omleverans betyder att man får en ny vara. Ja, eh, ah, precis det sa jag där och det sa jag där. Det var inte så konstigt. Det tror jag, de två begreppen tror jag att vi kan lära oss. Var, var noga med att använda rätt begrepp dock när ni redogör för saker. Huvudregeln är att det är köparen som väljer. Så att Om jag reklamerar en vara som felaktig och det bedöms som att jag har det, det är korrekt och jag kan alltså kräva en påföljd. Då kan jag välja om jag vill ha en, en ny, alltså en omleverans eller om varan ska eh, felet ska avhjälpas, att näringsidkaren ska laga felet. Men om det är säljaren lider oskäliga kostnader av köparens val, säg att det är väldigt mycket dyrare för säljaren att ge mig en ny omleverans än att laga felet, då kan faktiskt säljaren få säga nej, det där blir oskäligt dyrt för mig så att vi, vi lagar din vara istället. Och där vet jag att det diskuterades i, i förarbetet till det här hur många gånger som man då ska kunna eh, eh, kräva eller få möjlighet att laga felet innan man måste ge konsumenten en ny. Och där diskuterades det som att i, i den förra lagen, 1990 årslag så, så, så hade näringsidkaren då rätt att om det är så att, att det var oskäligt dyrt att ge en ny, först försöka laga det två gånger. Och sen den tredje gången så skulle man då få en ny eh, vara. Jag lyckades inte utläsa exakt om det är så som det ska tolkas i den nya lagen också, men jag tänker att vi kan kanske utgå från att det är samma bestämmelse då i, i den här 2022 års lag. Eh, men huvudregeln är ändå att det är jag som konsument som får välja. Men om näringsidkaren kan hävda att det blir alldeles för dyrt för mig att, att göra det. Det kan ju vara att jag vill att den ska lagas. Men det blir mycket billigare för dem att ge mig en ny. Ja, då, då kan de ha möjlighet att ge mig en ny i alla fall. Eh, är det så att eh, varan ska omlevereras, jag ska få en ny alltså, så ska näringsidkaren, eh, näringsidkaren bekosta eh, återtagandet av den felaktiga varan. Så är det liksom en, en ska jag få en ny, ett nytt kylskåp som jag har fraktat hem till mig, då, då ska näringsidkaren komma och hämta kylskåpet och leverera en ny felfri vara. Här ser ni att, och jag är inte alls konsekvent i mitt sätt att lagrumshänvisa, vilken pedagogisk poäng det blir av att visa att så här ska man inte göra hörni. Välj antingen att hänvisa förkortat eller fullständigt. Blanda inte som jag gör här, jag ska rätta till detta. Vi låtsas som att det här var för att göra en pedagogisk poäng, men det var bara att jag hade klantat mig. Att jag i, i en tidigare version hänvisade så här och sen så insåg jag att den bok som vi nu använder i min kurs, där hänvisar man så där, så då började jag ändra det och så missade jag det på några ställen. Det får vi leva med. Eh, om det är så att varan kräver en installation och den är installerad när jag upptäcker felet. Den är fastmonterad eller installerad på elnätet men mer än bara en stickkontakt såklart eller vad det nu än kan vara. Ett larm som är uppsatt och installerat. Sådär. Då ska också näringsidkaren bekosta att ta bort den installerade varan som finns och också installera den nya sen. Om det är då fel på varan och den ska, eh, man ska få en ny. Eh, det var avhjälpande och omleverans och det är det vi så, kan liksom kräva då i första led. Så eh, ska vi gå vidare och titta lite grann på om det är så att, att det inte går att omleverera. Det finns kanske ingen ny vara eh, som, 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 som är felfri och det går inte heller att laga den till en ja, rimlig kostnad. Eh, då kan jag istället kräva eh, prisavdrag och det här framgår 5.1 och 8, alltså femte kapitlets första och åttonde paragrafer i konsumentköplag. Bestämmelserna om fel finns, direkt, i 5.1 räknas alla felen upp och sen så kommer det mer detaljer. Vi kan ta och titta på det nu bara. Så. Ska se här. Här, här står det 5.1 så räknas det upp då. Om varan är felaktig för konsumenten kräva avhjälpande omleverans, prisavdrag, bla, bla, bla. Här räknas alla påföljderna upp. Men sen kommer då mer detaljer. Vad innebär det att hålla in betalning? Vi ska prata om det strax. Vad innebär avhjälpande omleverans? De här sakerna som vi har pratat om nu. Så att, förutsättningen för att överhuvudtaget få kräva avhjälpande finns här. Men bestämmelserna om avhjälpande kommer mer senare. Samma sak då det vi håller på att titta på här nu då med, med prisavdraget. Och där finns det en hel del bestämmelser om hur stort det här prisavdraget ska vara, hur man ska beräkna det och så vidare. Eh, men hur, ja, lite förenklat kan man säga att det ska motsvara felets storlek. Så är värdeminskningen 50 så ska jag få tillbaka 50 av det jag har betalat. Eh, typ så tror jag att det är. Eh, tredje ledet här, är, jag kunde inte, vi kunde inte laga det, jag kan inte få en ny prisavdrag kanske inte känns aktuellt av någon anledning, då kan jag kräva hävning. Och det här framgår av 5, 1, 8 och 10, alltså femte kapitlets första, åttonde och tionde paragrafer. Det kan jag inte kräva för vilken typ av fel som helst, utan det måste vara ett lite allvarligare fel. I 1990 årslag lag så stod det typ att Felet ska ha väsentlig betydelse. Nu har man ändrat det här och jag är lite osäker på hur det ska tillämpas till att nu står det istället att felet ska inte vara ringa. För mig låter det som att det ska vara lite lättare att häva ett köp idag än i 1990 års lag men det får jag låta vara lite osagt än så länge. I alla fall så kan vi konstatera att är det är väldigt Alltså mobiltelefonen jag har köpt den har liksom på baksidan av plasten här, det är ingenting som stör funktionalitet eller så. En liten, liten skönhetsfläck, en liten röd prick kanske som har kommit in i färgen eller någonting sånt där. Det är inte säkert att det är skäl för hävning faktiskt, utan det kanske är ett ringa fel. Jag vet inte, jag hittar hitta på, men bara för att ta ett exempel. Men om, om felet, om kameran inte fungerar, då är inte det att ringa fel för att idag använder vi ju telefonen till att fota ganska mycket också. Så då, då kan man säga att då är det inte ett ringa fel. Kan jag då inte nöja mig med prisavdrag eller det går inte liksom att kompensera mig på något sätt tillräckligt. Det går inte att laga, jag kan inte få en ny, vilket lätt lite konstigt i just mitt exempel. Men ja, då kan jag kräva hävning. Hävning betyder att avtalet, att man går tillbaka till en situation där avtalet inte existerade. Det vill säga alla prestationer ska återgå. Har jag betalt någonting ska jag få tillbaka pengarna. Har jag fått någonting ska jag lämna tillbaka det. Som om avtalet aldrig hade ingått helt enkelt. Sen finns det lite övriga påföljder. Rätt att hålla in betalning till exempel. Det kan vi inte kategorisera in i någon form av rangordning här utan det kan jag göra samtidigt som jag kräver något annat. Så är det så att jag inte har betalt för varan, då, då kan jag avvakta med att betala tills den har avhjälpts till exempel. Så att det här, den här kan ligga lite, lite utanför de övriga påföljderna. Det blir som ett sätt för mig att sätta press på säljaren att faktiskt hjälpa mig eh, med det som de ska hjälpa mig med. Det här framgår av femte kapitlets första och tredje paragraf för att jag kan hålla in en betalning. Eh, Lite sådär, om det är en tvist om huruvida det är fel eller inte och så, så, kan det rent praktiskt sett vara bättre att betala. Kanske, så att man inte hamnar i ett läge där du sedan anses vara i dröjsmål med betalningen och så. Det här kan du gärna kolla med någon konsument, konsumentrådgivare hur de tycker att du ska hantera det, om det är så att du hamnar i en tvist om, om det här någon gång. Eh, jag vet att det finns i andra sammanhang, jag vet inte om det finns här, möjlighet att, att sätta in pengar på ett särskilt konto någonstans. Eh, det var länge sedan jag pratade om det här, det var en helt annan kurs också, i affärsjuridiken brukar jag prata lite grann om det, eller har jag gjort det, i alla fall för länge sedan, att man kan deponera, sätta in, sätta in pengar någonstans, alltså, som liksom då gör att sannolikheten för att en näringsidkare ska kunna kräva någon slags så sådär sen eh, uteblir. Eh, men att du ändå inte ger pengarna till näringsidkaren. Jag tänker att det där är för krångligt för just det vi håller på med just nu så strunta lite grann i det jag sa. Tänk istället så här att du kan hålla inne betalning. Eh, är du osäker eh, på om du kommer få skit för att du håller inne betalningen så alltså får du avgöra om du tycker att, att det är bättre att betala och sen så driva processen vidare på något sätt. Jag ska inte försöka ge för mycket råd om det. Det finns som sagt var konsumentvägledare som kan det här mycket bättre än vad jag kan. Eh, sen är det så också att jag kan kräva skadestånd det ligger också utanför det här. Så att jag kan, jag kan både häva köpet och kräva skadestånd. Jag kan både få varan lagad och kräva skadestånd. Skadestånd betyder att du får ersättning för en uppkommen skada. Det vill säga att det måste konstateras att, att på något sätt har du lidit skada av att den här varan har varit felaktig. Det är inte så att du får skadestånd bara för att hämnas för att varan var felaktig. Utan, eh, och, och Där finns det jättemycket bestämmelser i sjätte kapitlet hur man beräknar skadeståndet. Men du kan få skadestånd om du har lidit eh, eh, ekonomisk skada allt. Du kanske, oj, det här kom mycket på en gång. Du kanske har haft utgifter till följd av eh, att varan har varit felaktig. Du kanske har fått köpa en annan produkt för att varan har varit felaktig i väntan och så vidare. Och då kan du under vissa förutsättningar då få ersättning för det. Det här pratade vi lite kort om när vi pratade om påföljder vid dröjsmål också för där är det faktiskt i stort sett samma. Vi kan gå till sjätte kapitlet, titta på. sjätte kapitlet heter då skadestånd. Det finns bestämmelser om när man har rätt till det, här finns bestämmelser om omfattningen på skadeståndet, och så kommer lite sån här prisskillnadsskadestånd och sånt om man har behövt köpa något annat istället. Och så. Mm. Jag tror att det var det jag skulle säga om påföljder. Vi har alltså konstaterat problemlösning om vi ska gå från, från liksom steg för steg här. Börja med att resonera kring huruvida det här är ett fel. Gå vidare till ansvaret för fel. Vems är ansvaret för felet? Är det så att det är fel, det är säljaren som har ansvaret, då går vi vidare till reklamationen. Har man uppfyllt reklamationen? Ja, då går vi vidare till påföljder. Vad kan man kräva då? Det var allt jag skulle säga om fel nu. Får se om jag spelar in en liten särskild genomgång om det här med metoden. Annars så får ni tänka att det är i den ordningen ni ska göra det på.